separat kompassenhet, mm-hmm. IMU som det heter. Snarare även GPSen då. Mm. Och den här kan lyfta upp? Den här, den är ju ganska anpassad och gjord för Z15. Och där har du ju då en för Max 5 och 7 och en för GO2 då. Men utan det här, om man tar en billigare gimbal, hur mycket kan den lägga på? Utan gimbal, hur mycket ligger den på? Gimbal ligger på nästan 1,5 kilo. Bara den. Sen tänker man med kameran så ligger de på runt 500-600 gram. Så ungefär 2 kilo. 2 kilo. Men jag menar priset på den här exakopter. Utan i exakopter eller kamera måste man ha 8? Nej, absolut inte. Just den här finns ju bara i 6. I 6? Det här är 3,6, ja, just det. Det här, hur mycket kostar det här utan gimbal? Måste jag kolla. Våra sinestar, det är lite för dyrt för mig. Den är kanske billigare, eller hur? Den är ju lite gjord för att i stort sett vara lite mobil också. Det du gör, det är ju att lossa alla de här på alla armar. Så lyfter du bort, ja det är två kontakter. Så lyfter du bort hela kroppen. Ta bort armen. Precis, du kan packa ihop den mycket lättare på det sättet. Sinstar är också gjord för att plockas ihop eller för att resa med. Men den pratar man kanske 45 minuter att plocka ihop den innan du flyger. Den här är du ju klar på under 5 minuter utan att flyga. Liksom. På Bokong så har man ju en waypoint gratis då, så att säga. Det man har det är en datalänk då, som den här. Som skickar ner till datorn då. Och den kommer i priset? Eller är det en tillägg? Nej, det är en tillägg, ja precis. Okay. Så har du mottagaren nere i datorn då. Så har du det som heter då Ground Station i datorn. Och den tar bilder från Google Maps. Du laddar in det område du kommer jobba i. Du kan sätta ut punkter och allting. Så att allting är klart. Ja, du kan i stort sett ha den stå på marken och så kan du trycka på start. Så kommer man att starta iväg och flyga. Så kan man filma istället. Ja, precis. Det som är, det är ju som sagt, från början har man ju en waypoint då. Och sen vart eftersom så kan man...